Nej men hallå mina små pussegull. Här sitter jag i min mysiga rimstuga och skriver julrim med en kopp varm choklad och en snart färdiggrillad ekorre i öppna spisen. Den 1 december då är det dags för min rimjulkalender där jag 24 dagar rad kommer rimma på olika paket. Så följ gärna den. Men jag behöver er hjälp med olika pakettips som jag kan rimma till. Så skriv gärna dem här nere i kommentarerna och följ gärna min sida här på Facebook, Selins rimstuga. Länk finns där nere. Jag skulle kunna sitta här och marknadsföra mig själv hela dagen, men jag har massa paket kvar att skriva och försöka komma på vad det här paketet är för någonting. Ja, vi ses den 1 december. Ha det så gott tills dess. Hej, hej.